allihopa, välkommen till en video, jävla kul att ha det här. Nej, jag kan inte prata. All right allihopa, välkommen till en video, jävla kul att ha det här. Hoppas ni mår fett dunder. Exakt, jag är fortfarande sjuk. Hur som helst, vad har hänt? Jag har varit AFK, jag har varit away from the keyboard i ungefär en vecka. Jag har varit sjuk, jag lägger mig 40 graders feber. Där bedrev jag. Jag vet inte, jag har typ såhär 39 graders feber kanske, ingen aning. Jag har feber i alla fall, jag du vet, slämma halsen, hostig, jävligt snorigt, trött, frysigt. Jag har haft feber, jag har varit sjuk helt enkelt. Men idag känner jag mig startklar för att göra en video helt enkelt. Vi är back on the track. Jävlar, jag fick energi där alltså. Shit, vad händer? All right, så innan vi hoppar in i frågorna till själva Q&A så vill jag bara berätta lite snabb grej här i början. Och det är så att jag liksom, jag blev utsett till en av Pantameras ambassadörer. Och ska vara helt ärlig så är jag jävligt stolt och jag är jävligt glad ändå att de valde mig för det här. För det är, för mig är det rätt stort liksom. Pantamera är ett väldigt såhär nice företag som gör liksom en bra grej, en riktigt god gärning här i landet helt enkelt. Så, det jag tänkte berätta om lite snabbt, det är vad själva kampanjen går ut på då med Pantamera. Det är jag och Yasin, eller Ysen som ni kanske känner han bättre som, han streamar på Twitch och så vidare. Han är, jag tror han är Sveriges största streamer. Fan, jag var nästan där ett tag alltså, helvete. Just nu håller vi i en liten kampanj där tillsammans med Musikhjälpen där man ska försöka donera så mycket pengar som möjligt till Musikgibbet som sedan doneras till Musikhjälpen. Det är jävligt simpelt och det man egentligen då behöver göra det är att, ja, om du vill så, när jag druckit upp den här nu är jag ungefär halva kvar. Jag försökte klunka när början men jag pallar inte det. Då kommer jag panta den här burken där, bam! Smack, smack it! Och då är det en krona, det är en krona jag pantar ut hela det. Ja, på de där ja. På det här en krona i alla fall. Mm. Men du säger, du samlar pantburkar och så vidare, du går och pantar burkarna, så att du får upp 200 spänn. Då är det bara smack, dra upp luren och då kommer upp ett switchnummer här. Bam! Och det här swishnumret kan du swisha till hur mycket pengar som helst egentligen och hur lite som helst också. Jag tror det minsta är en krona. De här pengarna doneras då direkt till själva bössan. Och när bössan är liksom fylld, då kommer det de pengarna flera olika lag kommer spela om i Musikgibbet och det kommer vara CSGO-turnering. Och det laget som kommer etta i CSGO-turneringen kommer att få donera alla de här pengarna som har samlats in under hela året till Musikhjälpen. Och pengarna till Musikhjälpen går till barn och även om det är bara barn eller om det är äldre, jag vet inte riktigt faktiskt vad pengarna just nu går till, men det är alltid någon typ av bra organisation. Alltså oftast är det folk som har det svårt och liksom tuffare i livet än, vad ska man säga, än vad normalt folk har kanske, än vad de flesta har. Så det är helt klart för en väldigt, väldigt god och bra gärning. Och jag är jävligt stolt att jag faktiskt blev utvald till en av ambassadörerna för det här. Som sagt, det är jag och Ysen. Och det här ska bli jävligt fett. Det håller på hela året egentligen. Det är sjukt fett. Jag kommer länka lite länkar down below i beskrivningen. Ni kan checka in. Det här är samarbete med Pantamera. Det glömde jag nämna. Men jag är fett stolt över det här. Och jag är fett glad över det här. Hur som helst, nu hoppar vi in i videon. Let's fucking go! Go, go, go! Go! Alright! Så, Theo här gästar. A.k.a. min brorsa. Och du är med på varenda Q&A. Det är så här lite en grej här, egentligen på kanalen. Så, idag är det dags för en... Ja, men nice. Nice. Jag tänkte du... Vill vara sjuk så slipper du gå till skolan och grejer såhär. Nej men nu är dags en såhär lök Q&A. Okej, okay, den här, vi kan börja med en bra. Vänta! Ser du? 50% som kollar på min kanal prenumererar inte. Det här är så jävla klassiskt. Vi vill att alla pauser vidare och fucking tryck på prenumerera. Den här knappen ska bli den här färgen. Ja, klockan. Slå på den jävla ding ding ching chong pling pong klockan. Va pling pling pling. Nej, let it. Jag blev lite meme där. Det där, alltså, Anis har fucking mima. Mm. Annars såhär, like om ni är här innan Anis mjölka views. Tryck på prenumerera, jag läser i min sån. Nej, okej. Okay. Det är kul. Men det är roligt, det stämmer ju. Ja, ja, herregud. Det stämmer ju. Alltså, jag går också in på min statistik. Jag tror jag har 57% som kollar på mig. Jag känner att du typ kollar på youtubers som du inte planerar på. Så du söker upp alltså... För du pratar att prenumerera. Jag ska vara helt ärlig och säga att jag nästan subbar, alltså jag subbar på jävligt många. Alltså jag är inte så här, jag bryr mig inte om hur mycket vilka jag subbar på typ så här. Jag subbar på fett många, men ja, det händer. Det är samma här också. Ja, ja. Det händer. Nej, men så ni kan ju prenumerera på kanalen om ni är nya eller om ni är gamla men som inte prenumererar, men söker Sampa vet för varje gång. Varje gång när vi ser ett klipp, men ni är bara jävligt osköna om vi inte lägger en prenumerant, för ni känner så här, men fan är han? Ja, men vad fan? Var det en fråga eller vad? Nej, det var det inte. Nej, är första du... frågan då. Mm. Sluta dricka Nocco eller sluta gymma? Sitter du och fucking dricker Nocco? Den du, där du frågan nu, ska jag vara helt ärlig till dig. Jag har svarat på den här frågan typ 10 gånger innan, tror jag. Får jag bara säga så här. Jag hatar frågor där det är typ så här, antingen del eller får välja ett av dem. Typ så här, bara, men dödade din mamma eller dödade din pappa? Typ sådär grejer. Man bara, alltså vad fan? Nej, jag tänker inte svara på det här. Nu går vi vidare. Någon bara köp en epa för fan. Men Teda bara så här. Men jag hittar inga bra. Det här var inte en fråga. Nej. Nej. Okej, är du stark enligt dig själv? Svar nej.
Svar nej. Alltså nu syftar vi stark i psyket eller? Jag skojar. Stark i min fucking hjärna. Ja, jag tycker inte det. Men alltså nu låter det fett konstigt att säga så här, men alltså många tycker så här, bara med tanke på din kroppsbyggnad och liksom den massan du har, så tror folk att jag bänkar typ 130-140 typ. Jag skojar inte, folk tror det. Det är sjukt, men jag gör inte det. Jag har ju tagit liksom 110 som max. Jag tror jag dock skulle ta 115. Inte nu när jag varit sjuk och börjat dieta och grejer, men alltså precis innan. Men jag testar aldrig maxa. Jag tog i alla fall, vad tog jag? 4,5 rep på 100. Jag vet inte. Då skulle jag, tror jag, tar 115 kanske. Jag tog 110 jävligt enkelt, så jag vet inte. Men nej, jag skulle inte säga att jag är stark. Faktiskt inte. Jag tar det på brottning och allting, så. Ja, men det där är bara för att du får så jävla konstiga adrenalin, ADHD, rikt typ. Jag vet inte fan. Det är typ ändå ganska seriöst. Ja. Vad ska jag göra efter gymnasiet? Efter gymnasiet, den där frågan. Jag ska väl helt ärligt säga att den där frågan får jag hela tiden. Du får det? Jag får det, alltså så här. Nej, men alltså så här in public. Jaha, liksom. Jaha, men nu kan jag ta det. Nu tar vi det liksom ännu mer in public, alltså om det är... Om det är internet. Om det, ja, exakt. Okay. Ska man säga så här engelska ord där man ska säga... Säga grejen. Liksom som Ronny Ragge bara, hämta milken. hämta karen. Sista ordet säger man på engelska. Vad ska jag göra efter gymnasiet? Jag tar då studenten nu den 7 juni. Jag kommer inte plugga vidare. Kommer, eller alltså det vet man aldrig vad som händer i livet. Men det jag kommer göra är att göra det jag gör nu. Det ni sitter och kollar så på nu. Jag kommer göra det fast gånger... 10. Nej, jag vet inte hur mycket mer jag kommer göra det. Men just nu oftast är det typ en, max två videos i veckan. Vilket jag tycker är alldeles för lite. Jag vill helst, alltså helst göra daily uploads. Det är så här min dröm och det är mitt mål att kunna göra det. Men det går inte när man har skola liksom varje dag. Och nu är man sjuk, nu deffar man, man dietar, man tränar man, ibland ska man väg på grejer, så här eventgrejer, ibland är det matcher, alltså det är så här hockeygrejer och sånt, ibland är det... Nej, men det är svårt att förklara, men det är liksom, det är jävligt mycket, det är prov, det är inlämningar, det är gymnasiearbete, det är fixa för studenten, det är mösspåtagningar. Det är så mycket grejer som tar tid, och man hinner inte. Efter gymnasiet då har jag alltid i världen, och jag säger bara, vad som händer efter studenten nu under sommaren, det är jävligt roliga grejer. Det är jävligt roligt. Vi ska göra väldigt mycket grejer i sommar. Får vi se då? Ja, och det kommer bli fett som fan. Jag ser fram emot, ni har verkligen grejer fram emot i sommar. Tänk inte liksom spåra för mycket eller så här hype upp för mycket för... Åka till månen och grejer. Vad sa du? Åka till månen. Ja, vi ska till månen, vi ska... Vi ska till mars också. Ut och ska vi sista stoppet. Det ska vi också göra, just det. Så det är jävligt så mycket att se fram. Vart har grillningen med Joppe tagit vägen? Det där. Men jag måste ändå säga att grillningen med Joppe är... Det kan nog vara typ så här. Ni har gått skilda vägar, han har sitt eget race. Ja, jag ser bara, han lägger upp på sin egna Instagram. Han står där med sin jävla broilergrill eller vad fan det är. Nej, men alltså, ska vara helt ärlig. Grillvideosarna med Joppe, det kan typ vara så här, typ de roligaste videosarna att filma. Jag tycker, alltså... Och när jag redigerar de videosarna, jag sitter och garvar. Ja, det är lätt, men det är så här, Joppe slänger så sjuka kommentarer. Ja, Joppe slänger så sjuka kommentarer. Det vill säga, okej, man drar och grillar. Man grillar med Joppe på en Weber. Man får äta hamburgare. Börjar med god jävla ost. Och det är så här, det är nice vibe. Jag sitter och garvar när jag redigerar de här videorna. Och jag har kul som fan när jag filmar. De där videorna är så jävla roliga, ni diggar dem som fan. Jag älskar grillvideos, jag vet inte varför det inte blir så jättemycket. Det är ofta så här, du vet, jag och Joppe går i helt andra skolor. Eller helt olika skolor kanske. Vi går i olika skolor, han har andra tider, jag har andra tider. Du vet sådär, och han har grejer att göra, jag har grejer att göra. Det är sällan det matchar så här. Att man har tid, liksom. Det är det, man går ändå trean på gymnasiet nu. Det är så här, det är sällan det finns mycket tid till att... Jag vet inte, för en sån där video kan du ta, det tar typ en hel dag, liksom. Mm. Och att båda ska ha en hel dag ledigt. För mig är det fall, i alla fall jävligt rare special item att man har det. Det är typ som att få en kniv i CS. Men som sagt, nu i sommar då kommer det finnas mycket tid i så vidare. Så jag hoppas, och, eller det kommer förmodligen komma fler grillvideos som jobbar framöver. Vänta bara några veckor kanske, så kommer det. Vilken var den roligaste videon att göra? Oj, den roligaste videon... Alltså, det är så här, jag har gjort någonsin på min kanal. Okej, okay, ska jag vara helt ärlig nu? Ja. Eller okej, okay, nej, det här kan inte jag säga egentligen. Okej, okay, det här, okej, okay, nu, det här är lalligt svar. Det är ett lalligt svar. HGHGHG på Sampen vet du kanalen. Ja, den där. Är den kvar? Den finns kvar. Åh, nej. Jag slänger upp en snutt här då. This year. HGHG! Där fick ni en liten tease av video. Jag kommer länka den plastpåsen på huvudet alltid. Nej, det är Halloween-videon, den är olistad. Det här är den när du släpar mig på golvet. Ja, det är väl den.
Det är den. Nej, Halloween plastpåsen, det är en annan video. Det är en annan video, jag lovar. Jag lovar Teda, det här är inte HGHG, det här är bara typ 30 sekunder. Okej, okay, men bortsett från den då, på din riktiga kanal då. Så här, då är det allt från så här behind the scenes liksom. Till, varför, att, okay. Till att spela in typ så här. Den dagen säger vi. Alltså Gainet Calorie Challenge videosarna, de är inte roliga tror jag. Jo, alltså jag eller, mår ju skit med att, jag mår ju skit, men det är ändå så här nice. För man hänger så här med boysen, man käkar mat. Förut, ja, i början är det nice när man käkar. Max, du hänger på maxen hela dagen typ. Ja. Sen är det typ så här Skånevideosarna är roliga. Alltså det är vloggar. Vissa vloggar kan vara jävligt kul att filma. Alltså det riktigt när det kul. Saker 24. Ja, när det händer så här random grejer. Bås där, var inte den filmar någonting där? Jag filmade ju bås också. Alltså jag filmar vart vi än är. Alltså, det är svårt att säga vilket. Det som jag har med på säga en grej. Det som jag tycker blir allra roligast i vloggar, det är så här grejer man inte förväntar sig ska hända. Som ploppar upp typ så här. Ja, när det kommer när vi ser man jag står och snackar och vloggar, vi går runt och filmar någonstans i någon stad eller kommer vad. Då kommer något en grabbar, brud eller vad det kan vara och bara kommer in där och bara drar några sköna kommentarer, säger något roligt, någon kommer att göra något roligt framför kameran. Det här grejer man inte förväntar sig. Så om det är någon där som känner att känner sig vågad och manad. Ser Samen med att stå och vlogga. Kom fram och skapa content. Nej men det får mig alltid att säga jävlar det här är fan vad nice, det är kul. Och då sitter man där och garvar när man redigerar. Ja, nu har det gått kort från frågan. Men... och jävlar, vad fan var frågan ens? Det var roligt. Ja, roligt. Oh shit, vad fan. Alltså jag har gjort, jag tror jag har gjort 600 videos på min kanal till det. Ja, jag vet. Jag tror jag måste säga Minecraft Let's Play nummer ett. Nej, vill du veta? Ja. Vill du veta en video som ligger mig riktigt... Är det Dreamhack? Nej, tätt in i hjärtat. Den här. När jag och Daniel flög... till Skåne för att överraska Adrian på hans student. Vi ska till Malmö idag. Ja. Och vad ska vi göra där? Vi ska träffa Adrian Zapp. Det är så att vår polare Adrian Zapp från Skåne, ni vet han. Ja. Han tar studenten. Och vi ska dit. Vi ska dit och överraska honom. Han vet inte när vi kommer dit. Jag har sagt att det är Dreamhack. Jag kommer tyvärr inte komma på din student. Det är Dreamhack dagen efter. Ingen vet om det att vi ska hit. Jag har inte sagt det till någon. Nej. Det är bara vi som vet om det här. Jag och Daniel flög förra sommaren till Malmö och vi lurade Adrian att vi flög till Jönköping. Så vi flög till Malmö och vi bodde på hotell där en natt för att dagen efter skulle åka till Adrians skola i Lund. Vi gömde oss där på skolgården och Adrian springer ut och har sin studentgrej och vi bara ploppar fram där. Vi vloggade allting, jag kan länka den videon i beskrivningen också. Det, alltså den, och han blev så glad. Han berättade det, han bara, aldrig blivit så glad i mitt liv. Alltså, och, alltså han var så överraskad, han hade ingen aning. Det var så jävla kul. Och redigerade den och filmade den allting, det var så nice. Men det sjukaste av allt, det var att vi träffade massa folk som så här, följer min kanal och kollade på mig kvällen innan. För vi drog ut på någon klubb så här, just det där. Och tog med kameran. Och alla bara, vad gör du här? Och vi berättade för säkert 100 pers att vi skulle överraska Adrian då, på hans studentdagen efter. Och jag tänkte bara, okej, det är kört. Någon kommer skriva till han och berätta liksom att vi är här för överraskan. Och jag sa så här, men håll, säg ingenting till han. Och varenda en höll det hemligt. Ingen, ingen sa någonting till Adrian. Så det var så jävla schysst av alla. Ingen sa någonting till han. Och det trodde jag verkligen inte att, jag trodde verkligen att någon skulle säga det. Men alla var verkligen schyssta. Nu har det ett jävligt långt svar på den frågan. Men det var så här, att den videon var jävligt rolig alltså. 100%. En lite rolig fråga. Weber eller Joppe? Weber eller Joppe? Jag skulle säga Joppe på en Weber. Med triple glaze. Nu glider Cornelis in min fråga. Hur blir man lika sjuk som dig? Alltså bokstavligt talat. Grejen är så här. Jag tror jag sagt det här 1000 gånger. Jag tror jag har Sveriges sämsta immunförsvar. Okej, det finns säkert någon som har varit med. Men alltså legit nu. Jag alltså. Ja, det är riktigt. Fast helt ärligt nu Tedar. Det har varit helt okej nu den här våren. Fan, jag har inte varit sjuk sen typ i höst. Han är aldrig sjuk. Lyssna på det. Och när han. Nej men lyssna. När han blir sjuk. Max 2 dagar är du sjuk. Och då är jag. Alltså tyvärr, alltså typ dödssjuk i ja. Typ såhär 39 ja, exakt, han blev frisk på 2 dagar. När jag blev sjuk, alltså förut i alla fall, då är jag sjuk minst 2 veckor. Alltså minst, oftast var jag upp på 3 veckor. Det var såhär normalt. Skönt att vara hemma lite. Ja men alltså, jag har inte tid med det nu, jag tar studenter om 3 veckor. Så här, såhär, ja. Nej men är det 3 veckor? Ja men 4 veckor är väl. Samma skit. Varför datum nu? Det är väl 7:e? Ja, en månad kvar exakt. Exakt en månad. Jag vet inte, jag blev sjuk, jag tänker. Jag fattar inte, jag käkar vitaminer, jag... Ska jag säga så? Så fort jag dricker C-vitamin blir jag sjuk. Det där är fan sanningen. Så vill jag bli sjuk. Brusar rätt, eller hur? Om det är såhär, ta den här så blir du sjuk. Ja. Det där är faktiskt sant. Ska jag vara hemma på skolan och palla med lärarna. Isen glider in min fråga här. Och det här är gullig, Yasin. Jag tror han skulle skriva såhär latsfråga. Så jag bara, har du varit kär? Alltså det är så här, jag och så här, det där är... Nej, jag tänkte Samuel i hemliga beundrare. Nej. Louise Nobel glider in med en fråga och skriver, hur många hamburgare har du ätit i ditt liv? Och då kan jag tala om för dig att jag räknar inte mina burgare. Förutom när jag skulle käka
än varje timme i 12 timmar. Men jag räknar fel. Jag råkade käka 13 istället för 12. Visste du det? Du käkade typ 2 i tunnelbanan. Det var säkert dom. Nej, det var, jag glömde räkna med den i tunnelbanan. Något sånt där skit. Och sen råkade vi slänga in på bussen också. När kommer du till Jönköpingen? Vi kommer dit tillsammans med Dulle allihopa, Daniel och hela gänget. Vi kommer till Jönköping nu, DreamHack, DreamHack Summer. Och när är det? Är det 16? Jag vågar inte säga fel. Det kommer fram här. Det här datumet är vi i Jönköping. DreamHack Summer 2000. Kanske en dag innan, vi får se. Det kommer bli kul i alla fall som fan. Så kom till DreamHack, det kommer vara en utomhusscen i år. Den är fan rave alltså. Alltså jag säger bara, förra sommaren, alltså det är liksom festival. Det är festivaler. Det är öppet för allmänheten då. Det man tror jag, in, man kommer in gratis. Var det så förra året? Du kommer inte in i själva DreamHack sen. Ja, jag vågar inte säga någonting om det. Jo, men de sa det, men jag snackar med dem. Ja, okej. Det var jävligt fett förra sommaren där, kan jag tala om för er. Och jag säger bara, jag tycker sommaren är bättre än vintern. Och har ni vägarna förbi Jönköping eller bor i Jönköping, ingen aning, dra dit. Alltså herregud, det är ju asfett fan, ju. Kom ändå. Det är inte bara LAN och sitta och liksom spela dator. Det är alltså så jag gamer inte, jag åker ner bara för party. Ja, och det är riktigt bra. Det är, nice. Det är riktigt kul nice. Alltså dra dit om ni inte har någonting att göra. Det är, tro mig, jäkligt kul verkligen. All right, det här är en fråga som jag tror det är anledningen till varför många klickar in på videon. Jag vet inte vad jag kommer döpa videon till, men jag tror det är så. Vad kommer hända med min death/diet nu när jag har blivit sjuk? För att förklara lite snabbt, jag då bulkar på mig rejält och lagt på mig mycket liksom kilo i både muskler och fett nu under vintern och våren här. Och nu till sommar så vill jag testa på att gå på en diet igen, en liten death som man även kan kalla det. Jag gjorde exakt likadant förra året, fast då körde jag 30 dagar och den här gången vill jag köra 36 dagar, eller 37 dagar, så 5 veckor istället för 4 veckor. Förra året gick det jättebra, jag blev inte sjuk någon gång under dieten och det gick fett bra, jag blev nöjd med min diet liksom. Och jag tänkte att vi kör samma i år fast liksom en vecka till. Jag hoppar på den och första en och en halv veckan så gick det bra tills jag för ungefär en vecka sen precis blev sjuk. Och ja, det var då jag fick så här feber och allt det där. Så nu har jag blivit sjuk och jag har inte tränat på en vecka. Vad kommer egentligen hända med min diet? Och jag vet faktiskt inte riktigt, om jag ska vara helt ärlig, så har inte jag riktigt bestämt mig än. Och nu när jag har varit sjuk så har jag fortfarande typ käkat deathmat. Ibland så har jag käkat, nu två dagar rad har jag faktiskt käkat typ så här tre rostmackor till frulle och grejer med typ en ostskiva på. Sen har jag käkat havregrynsgröt. Det är det jag käkat, och typ en banan. Så, och kosten har typ varit detsamma nästan förutom frukosten då, de här två dagarna. Sen har jag ändå käkat liksom så här, ja men en matlåda jag ska visa upp snart. Där det står kalorier och protein och så vidare. Men jag vet inte om jag egentligen borde liksom fortsätta deffa när jag egentligen är sjuk. För jag tränar ju inte och när man inte tränar och deffar, jag kommer sluta som en pinne. Så egentligen funderar jag på att liksom börja käka normalt nu. Eller jag vet inte om jag ska bulka och sen så fort jag blir frisk och kan börja träna, då börjar jag deffa igen. Och så kör jag till det datumet jag hade bestämt. Det är så här, jag har faktiskt inte riktigt bestämt det, men ska jag bestämma nu eller? Ska jag bestämma nu? Jag tycker vi kör så här. Jag börjar käka normalt nu och då menar inte jag bulka och käka hamburgare och pizza varje dag, för det har jag inte gjort nu på över två veckor. Käka som mig. Det jag kommer göra, nej du käkar ju onyttigt som fan, halleluja. Jag käkar precis tre korvar med senap, ketchup och rostad lök. Oh. Och så gjorde du en kladdkaka i förrgår. Så jag tycker vi kör så här. Jag käkar normal kost nu, för jag måste ändå liksom hålla uppe kroppen och liksom muskelmassan och allt det där nu. Jag käkar normal kost nu fram tills jag börjar träna. Så fort jag börjar träna så kommer jag börja köra min cardio igen, alltså min kondition. Jag kommer börja styrketräna nästan varje dag och så hoppar jag på min dietmat igen. Och så kör vi till datumet jag bestämde från början ändå. Sen kommer det inte bli, det kommer inte vara en def på sådär många dagar som jag sa, eftersom jag har blivit sjuk och inte kunnat träna på säkert. Ja men det kommer säkert bli en och en halv, två veckor uppehåll med träning. Men det är så det förblir, för jag tar ändå studenten om fyra veckor och jag kan inte deffa när jag liksom tar studenten. Det är flak, det är alkohol, du vet, efter det är summerburst, det är DreamHack, det är allt det där. Ska jag gå då och käka sallad och grejer? Det kommer inte gå. Så jag kommer köra liksom fram till min student typ sen någon dag innan studenten. Så får det bli så helt enkelt. Och om ni har något tips och tricks vad man kan göra om man blir sjuk under en diet, vad ska man egentligen göra? Skriv till mig, för det är faktiskt en punkt jag har väldigt så här, ja, jag är lite kluven på den, alltså hur man ska göra det. Jag vet faktiskt inte riktigt. Alright, så nu pausar vi videon lite här och så vill jag bara ge en stor shoutout och ett stort, stort, stort tack till ett nystartat företag som heter Fofill, som är extremt nice. De gör matlådor till folk som dietar och folk som kanske också även vill bulka, för de har flera olika matlådor. Just nu har de tre olika och det är då en som heter Filla. Den har, ja det står här, det är så här fett så här nice. Det står protein 35 gram och kalorier 4
481. Sen har hon då en dietlåda och det är den här jag har fått hem väldigt, väldigt mycket av. Och då har vi då 39 gram protein med 338 kalorier i. Och som ni ser här så är det liksom en fet jävla kyckling och en till kyckling där med lite söt pommes med vanliga, eller söt pommes, söt potatis heter det, med vanliga potatis också och lite olika grönsaker där. Så du får liksom i dig all näring och allting. Och sen har vi då en veganlåda. Och då är det då 21 gram protein med 563 kalorier i. Då har vi lite ris, vi har lite grönsaker och vi har en vegansk gryta där. Så det finns liksom mat för alla. Och jag måste bara ge en stor jävla applåd. Och jag vet inte, jag har alltid varit lite så här halvkritisk mot så här matlådsföretag. Jag har kört någon så här testsamarbete med något sånt här matlådsföretag för ett år sedan ungefär någonting. Och jag ska vara helt ärlig så tyckte jag om. De var inte så jättenice, eller jag tyckte de var helt ok då, men jag hade inte så här testat något annat. Men alltså, det här är ett nystartat företag. Jag har träffat två av grabbarna som liksom är grundare och liksom startare till företaget. Och jag vill bara säga, de är extremt, extremt schyssta. De har lagt ner liksom tid och sin själ i det här för att skapa något så bra som möjligt. Och de berättade att de själva skulle liksom gå på en diet först. Och de märkte liksom hur jobbigt och svårt det var liksom att så på steka kyckling och räkna kalorier och grejer. Det vore så skönt att man bara hade allt i matlåda och visste liksom vad man trycker i sig. Och då har de skapat de här. Och jag måste bara säga att det här är extremt bra grejer. Det är liksom svensk kyckling, det är svensk kött och det är nice grejer. Det här är bra shit och det står ju liksom allting här. Svensk kyckling utan onödiga tillsatser, glutenvänlig och laktosvänlig. Fan, jag är ju laktos och gluten, det är perfekt för mig. Tyvärr finns inte de här på marknaden just nu. De kommer lanseras nu till sommaren. Så om ni vill ha liksom mer update info om typ vart de släpps och när de släpps och så vidare. För jag har hört lite om att de ska komma ut i butiker och så vidare så småningom. Jag kommer länka deras Insta down below. Det här är liksom ingen betalt samarbete så. Det här är liksom de sponsrar mig med på matlådor och vill veta liksom egentligen vad jag tycker om dem och så vidare. Och så får jag säga min ärliga åsikt. Och jag ska vara helt ärlig och säga att det här är fett bra mat. Och det här underlättar mig som fan under dieten. Och jag fick hem det från några dagar sedan så jag inte liksom. Jag fick hem det precis när jag blev sjuk. Så jag har inte liksom kunnat träna och liksom få någon värsting resultat. Tyvärr än för jag har liksom blivit sjuk. Men så fort jag blir frisk jag hoppar på de här matlådorna och köttar igen. Men jag har käkat någon nu när jag har varit sjuk. Och de är jävligt nice. Jag ska vara helt ärlig, de är riktigt goda. Så, fulfill! Tack som fan! Hur som helst, damer och herrar, jag sitter här i min fucking Subaya och tack så mycket för att ni kollade på den här videon. What to say? What to do? Glöm inte att lämna like, prenumerera, allt det där med. Följ mig på Instagram och Snapchat. Jag säger det hela tiden, men alltså såhär, nu när jag varit sjuk och när jag fortfarande är det och grejer. När det inte kommer upp så mycket på tuben, ja men då är det bara att lägga en follow där. Så är det bara att kika ner vad som händer in my daily life. Det händer inte jättemycket här. Ibland kanske man bara går här, man bara kingar, man bara shift. Lampan lite tänd, bam, den är tänd. Det händer inte så jättemycket här egentligen, men jag ska vara helt ärlig. Glöm inte, panta mer nu. Och by the way, det jag glömde nämna i början, det är att ni kan vinna en VIP-resa och biljetter och så vidare med dig och polare till Dreamhack. Om ni bara är med och pantar, om du pantar 1-2 kronor, eller 100 kronor, eller 1000 kronor, då är du med. Helt enkelt, det är helt sjukt. Kolla här, nu är jag fucking med i tärningen. Jag kan vinna en VIP-resa till DO, det är sjukt, sjukt nice. Kolla länkarna där, så hörs jag, syns. Ha det bra. Folk säger så hela tiden, bara Samuel, vill du bli frisk? Drick ingefära. Så jag tänkte så här, jag köpte en bullshit. Skitäcklig. Skål. Ej, jag är fan frisk! Jag blev frisk! Jag blev frisk! Jag blev frisk! Nej. Okej. Okay. Nej.